Nackdelen Desigama gjorde ju så att jag började lite senare än vad alla andra gjorde. Men då får jag bara speeda upp min hjärna och se till så att jag kommer ikapp helt enkelt. Alltså jag kände mig stark från början. Jag tänkte så här, men jag är ändå en smart tjej. Jag borde kunna klara mig pussel liksom. Nu gäller det bara att fokusera. Jag får inte hamna sist nu bara. Jag börjar bli van med att bli ständiga tvåan, trean där. Så att jag vill ta hem där idag. Nu kör vi. Man är så sjukt nervös. Man vill verkligen bara vara en av de sista fyra. Wow, vad man var stressad. Jag skulle att den var klar så såg mig fortfarande ingenting på mitt lilla bord. Det var ju, han var ju så otroligt snabb. Grattis Deko, du är klar för semifinal. Bra jobbat Deko. Fuck yeah! Så jävla gött att vara i semifinal. Fan vad skönt alltså. Och alltså vunnit den här tävlingen då, det var ju så jävla skönt att visa att jag är bra på pussel. Jag kan vinna och att jag inte är en ständiga tvåan. Det är fan skönt. Klar! Grattis! Ja, det ser jag. Nu är du färdig för semifinal. Sätt dig här. Bra. Att jag är en av de sista fyra i Robinson är mer vad jag kunde drömma om. Alltså det är så fruktansvärt häftigt. Alltså det går inte att beskriva hur stort det här är för mig. Kom igen Pascal. Det var jättesvårt att veta hur man skulle vända klossarna, om man skulle ha dem åt samma håll eller om man kunde vrida och vända åt alla möjliga håll. Det var ju omöjligt att veta och det ställde ju bara till det ännu mer i min kaosade skalle. Klar! Grattis, du är färdig till semifinal. Jag är jättenöjd över att vara kvar i Robinson och att jag inte kom sist i den här pusseltävlingen. För då har jag åkt ut med huvudet före. Så jag är supernöjd över det. Ja, det här betyder nu att det är antingen du Ida eller du Pascal som måste lämna Robinson. När Henke blev klar och bara jag och Ida återstod i tävlingen så tappade jag nästan hoppet. Det var verkligen, okej, men Pascal du får inte ihop detta här. Du kommer jag åka ut. Pascal är ju det största hotet för mig rent fysiskt. Så det är klart att får man önska någon nu då inför det sista som händer så kanske jag önskar att Pascal åker. När vi bara är två kvar så är det ju sån otrolig press. Då är det ju verkligen vinna eller försvinna. Okej, var kommer den då? Det som jag inte ser. Åh, Gud. Pascal var ju sjukt stressad i pusslet. Man såg att alltså, frustrationen var total verkligen. Jag tror jag aldrig sett någon så frustrerad under hela Robinson. Allting är här. Kom igen Pascal, vad är det för fel? Jag känner väl att jag har ett bra tunnelseende, men jag hör också hur Pascal står bredvid och bara pustar och pratar med sig själv. Och det gör ju mig lite irriterad. Allting där. Det känns som att Pascal har det ganska tufft. Jag ser samtidigt att jag börjar få en ganska tydlig bild av vad det här spelet ska likna. När jag hade tre bitar kvar så förstod jag hur mönstret skulle se ut.
Men då såg jag även att jag hade tre bitar som inte passade in. Alltså vad är det här för skit? Har du ens fått rätt pussel? Jag var så frustrerad under vissa lägen att jag bara ville ta det här jävla bordet och sparka i sönder det. Måste någon komma igen, Pascal? Jag har någon enstaka bit som bara inte passar in. Jag förstår verkligen inte vad det är som är fel. Hur svårt ska det vara? Jag måste fixa det här pusslet nu, annars är mitt äventyr slut och det är jag inte redo för. Pascal ropar att han är klar och det enda jag känner är bara nej. Nej, nej, nej. Det där händer inte. Pascal, grattis till dig. Ida. Så här. Nära var du. Att ramla så här på mållinjen känns ju bara fruktansvärt just nu. Jag känner bara en enorm besvikelse. Det var extremt nära. Att komma till finalen har ju varit målet från start. Jag går ju alltid in för att vinna, så är det. Och jag känner att jag ändå skulle kunna ha tagit hem hela skiten. Men nu blev det som det blev.